och välkomna. Marcus, har några ord att säga? Nej. Ja, men vad? Nu ska Vad ska vi göra? Vi ska fortsätta bygga min farm. Som många av er antagligen inte vet, så har faktiskt Malin hjälpt till en del med den här farmen. Mm, jag är duktig. Hon är snäll, Leon. Yeah. Och jag har skrivit det. Har hänt en del sen sist också. För att av någon anledning har jag blivit helt galen i Minecraft igen. Och jag har fixat till fårfarmen en del. Och med en del menar jag en massor delar. Och jag har också gått upp i level 31 av att sätta ihop får i varandra så att de skapar tre. Och vi har också rosa får. Nej, de är ljuslila egentligen. Enligt spelet är de ljuslila. Jag har också grävt ut en liten bit här. Jag har räknat ut hur min farm måste se ut för att jag inte har tillräckligt mycket plats. Och den kommer gå ända hit så att det är precis framför de husen. En fin utsikt. Ja, fast jag måste få bort allt det här. Och jag har huggit min pickaxe så att den ligger på 5 ljusets löft, vilket är ganska lite. Vänta, måste du gräva ut mer eller va? Åt sidan här. Längst bort. Vänta, jag kommer. Wee! Ja. Här. Ska bara käka lite. Vi ska få plats en farm här med. Som ska vara... gå så. Mm. Okej. Okay. Och så kollar du här. Jag har gjort min... Just nu ser farmen ut så här. Det är en farm längst fram. Varje ullblock representerar en farm. Och jag har 5 farmer på bredden så. Det här är 6 va? Nej, det är 5. Och sen har jag en där uppe och en där uppe. Just nu ser det ut så här. Om man räknar det här i fronten. Så att ligger farmerna på det här sättet. Men jag ska ha 16 olika farmer. Så att jag behöver en till där. Jag behöver 2 till ovanvåningen. Och jag behöver också 2 till där uppe. Och ännu mer än det. Jag tror jag väntar 10, 11, 12, 13, 14. Och sen 15, 16. Så att jag behöver 4 våningshus här bak. Uh-huh. För att kunna få plats med allt där. Om jag inte sätter de 2 farmerna där. Det skulle jag kunna. Uh-huh. Då blir det lite mer jämnt. Ja. Men vänta, 10, 15, 16. Jo, det blir rätt. Jo, så borde det vara bättre att ha det. Det betyder att alla de farmerna på övervåningen kommer få en övervåning på sig. Ja. Yes. Yes, indeed. Så vi har en bit kvar. Ja. Snabb sammanfattning. Yes, indeed. Jag har suttit sådana här grejer här uppe också, så att jag kan fylla på taket här faktiskt. Men Marcus. Mamma? Nej, Marcus. Ja? Vi går in i hans bygge. Så vi går in i hans bygge? Vi går in i hans bygge. Gör vi? Ja. Jaha, i hans grotta går vi in, ja. Ärsta. Jag tror vi skiter i det och så, för att alltså det är ju bara en... nedförsgång liksom, den går ju att bygga bredvid. Och jag tror att den här staden inte blivit byggd på länge också. Nej. Jag har suttit en skylt här men det är ingen som svarat heller. Så att... Men var det här huset sundrigt igår? Nej. Så någon har börjat riva det eller? Nej, eller jo, det var typ... Fast jag tror inte det saknades någonting här. Men det kan ju vara blixen som slagit ner. Ja. Kan du ta lite bajs, tack så mycket. För mycket bajs på. Okej. Okay. Jag tar och bygger färdigt taket då. Så tar du och gräver ut. För att min pickaxe är helt slut. Så jag kan inte gräva ut någonting. Jag har typ bara en typ liten bit kvar på min iron pickaxe. Men visst. Det är lugnt. Den klarar det. Säger vi. Tror jag inte. Vi behöver också lite mer staircases här. Alltså trapphus. Vadå? Eller vad? De enda trapphusen existerar de här 2 längst i början här. Så det måste vara sådana lite då och då liksom. Så att,
man kan gå upp. Ja. Här borde vi kanske ha en. Jag vet inte var du är någonstans nu. Nej, jag vet inte hur långt avstånd det är med de här. Det är två stycken emellan dem. Jag ser dig precis. Är du? Jag ser dig. Jag ser dig. Men jag har normal på, tror jag. Japp. De här ligger två emellan varandra, men det är bara för att den första ska egentligen inte vara där. Om man räknar designsättet. Så att vi tar typ en, två, tre, fyra. Fyra är väg kanske. Ja, det kan vara så sista hur trapphuset kommer. Eller inte sista, men sista. Sista den här grejen får trapphus. Mm. Alltså det är tråkigt att man kan göra så att yxor typ kan gräva bort dirt asnabbt. Och man kan göra spada som hugger trä, men man kan inte göra spada liksom som kan hugga sten liksom. Nej. Det tycker jag är drygt. Det är ganska konstigt faktiskt. En pickaxe kan hugga bort allt. Snabbt. Medan en yxa av dem kan ju inte. Ja, det är precis som du säger, sten. Jag tycker det är lite diskriminerande. Okej. Okay. Säg det till dem. Ja, ska jag ringa Notch? Tror du får jag ringa Jeb? Nej, ringer Notch, så får han säga det till Jeb. Det är lättare att få tag på Notch. Kanske. Jag tvivlar på det faktiskt. Nej! Jo. Nej. Jo. Nej. Jo! En teori är fel. En redstone kabel kan bara gå så pass långt. Nej, den kan gå ihop där kan jag. Där måste jag ta bort. Amen! Så. Vad var det för låt? Dam. Ja. Obviously. Den har fortfarande fem ljus kvar. Tre ljus kvar. Min pickaxe kan faktiskt räcka till det här, men jag är osäker. Frågan är om min spade räcker, fast den är i sig Unbreaking 3. Okej, jag har två ljus kvar. Jag ska faktiskt ta och springa och... Det är lugnt, jag tar det här med yxan istället. Fast jag kan tugga sten med yxan. Okej, jag hämtar en annan pickaxe. Jag gör det nu. Jag borde ta och fixa till den här yxan faktiskt. Ska vi se. Och nu har jag fullt inventory igen. Bort med bajset. Jag har bara röt en pickaxe här. No. Fast jag har 31 levlar. Så jag kan ju tekniskt sett levla den. Ja. Men då är frågan, är det bättre att göra en ny? Ja, det är lika bra. Ja. Ja. Vem har närmast enchantment table? Jag. Nej, förresten, jag flyttar på det lugnt. Det är lugnt. Åh nej! Vad har han gjort med vagnar? Va? De darrar. Jaha, jo, det har jag märkt också. Åh, vad jobbigt. Ser ut som den åker skitsnabbt fast den åker långsamt. Men det är tydligt, det är en bug typ, för att jag hade inte sån. Jag skulle åka till så här till the end på Minecraft. Ja. De har så här reload i the end till en monsterspawner som är så effektiv. Mm. Och när jag åkte dit så var det inget problem alls, men när jag åkte tillbaka så bara drrrr. Huh. Det var asweird. Till och med ljudet laggade typ. De bara Then it's probably not right. Indeed. Fint. Dun. Nej! You? What? Vad? Hela Maya Lills hus
har blivit sten. Vilket hus? Deras hus, du vet den här kåta kyrka de gjorde. Ida och Chassis. Ja, de blivit sten. Ja, den är ju... Ja, den har bara blivit sten. David har varit farten. Ja, tur. Jag kanske vill ha den i sten. Har hon inte varit live tjej? Jag ska inte säga någonting. Jag har typ varit mest inaktiv av alla, men... Effektivitet 4, det är okej. Va? Effektivitet 4, det är bra. Ja. Vi kan komma och hjälpa med den sista stenen för min pickaxe gick sönder. Men vad fult det kändes. Det ser precis när jag skulle kommit hem liksom till mitt vanliga hus och så bara helt plötsligt är det gjort av sten istället för trä. Helt weird. Ja. Ser det i samma form allting bara att det är sten? Ja, exakt likadant bara att det är sten. Ja, fan. Det ser jävla fult. Eller alltså, det är inte fult, men det är så... Skit i det. Så. Ja, det är bara en sån konstig grej. Och nej, nu darrar vagnen igen. Åh, hör det ljudet. Jag tycker fortfarande om railroad-ljudet. Eller minecart-ljudet. Ja, men när det inte laggar. Men jag har inte åkt så långt, så det kanske är därför jag tycker om det. Ja, kanske. Men jag tycker ändå det är okej. Okay. Liksom åker man länge så. Okej, okay, nu är jag klar. Förutom stenen som inte jag kan hugga bort. Ska jag äta bakad potatis? Missa knappt. Hur gör man pumpkin pie? Jag vet inte. Men det är många grejer med det i alla fall. Är det typ som tårta fast med pumpor? Jag har ingen aning. Lägger man ut det som en tårta också? Alltså jag vet inte, för du har en pumpkin pie. Jag bara undrar hur du fått den. Har jag? Ja, här. Nej, inte där. Men oj, nu la jag ut ett träbit här. Nej, nej, den här. Här har du en pumpkin pie. Där, ja. Da, da, da. Vänta. Marcus? Nej, den går inte att lägga ut igen. Marcus? Ja? Varför har du två tända redstone-lampor? Varför ska jag inte ha det? Eller vad? De är tända. Ja, jag vet. Jag huggde sönder dem medan de var tända. Jaha, blir de det? Ja, så fort du sätter ut dem så släcks de igen. Det är så jävla fult det. Laul. Jag trodde du att jag hade förbatt. Jag bara, Marcus, kolla här. Ja. Om jag sätter så och du hugger bort den som är ljus där. Oh, men vad fan. Du kan ta upp den, jag har inte plats i mitt inventory. Jag ska lämna. Jag ska lämna allt bajs jag har här, för det är ditt bajs. Men. Fast det är ganska bra att ha det. Oh shit, du tog min redstone faktiskt. Här. Man borde kanske hugga bort alla dem medan de är tända egentligen, för att det är mycket lättare att se dem. Hej. Hej. Vänta. Du har snott min mask. Du sa att jag fick den ju. Ja, just det kanske så. Det skulle vara fett kul om man kunde ha en hjälm ovanpå det här. Ser du att jag byter nu? Ja, hur snabbt som helst. Okidokiloki, vad gör vi nu? Jag har precis skaffat en pickaxe. Ja, nu ska du gå och hugga bort den sista stenen. Ja, jag ska bara lämna min gamla pickaxe först. Ska du ta din redstonefackla eller? Ja, det är klart jag vill ha den. Men ta den då! Så. Vad ska jag göra så länge? Du kan bygga trapphus här. Men hur ska det se ut? Som det andra. Okej, jag får gå och ta inspiration. Och trappan ska vara åt rätt håll också. Så, upp. Så. När du går in så ska den vara liksom åt vänster och inte åt höger. Ja då. Jag tror jag uppfattar det. Jag tror... Om du sätter ihop två stycken pickaxes, båda har efficiency 4 och båda har unbreaking 3. Men nu har inte jag någon pickaxe, Marcus. Jag har lånat några stenbitar från dig. Okej. Okay. Om det är ok. Men om du har två stycken pickaxes som har båda efficiency 4 och du vill göra dem till efficiency 5 fast båda är sundriga
Kostar det mycket mer att göra dem till efficiency 5 då? Alltså jag vet inte ens hur anvil fungerar, så fråga inte mig. Men är det jag sant eller falskt? Nu ser jag. Jag vet inte vad en som man gör anvil, så jag vet än mindre hur de fungerar. Aldrig gjort det. Du får lära dig. Jag försökte göra en på Minecraft och jag bara det här funkar inte. Vad testar du med ens? Eller du menar jag att typ la iron så här, jag bara men det här går ju inte, sen skrev alla i kommentarerna bara, nej men Malin du måste göra så här, jag bara ja, det är faktiskt ganska konstigt recepten då. Jag har varit så här iron blocks och grejer. Ja. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10. 10 10 10. Här ska vara en väg. Det är rikedom på den här pickaxen, så att nu när jag kommer till de här grejerna så kommer det bara spruta ut. Oj då. Åh, det bara sprutar ut rostbiff. Åh, nu ska jag fiffa verkligen. Varför du inte gillar rostbiff? Mm, nu ligger det till så. Nu gillar inte jag rostbiff, nu tycker jag det är väldigt äckligt. Mm. Mm. Och boy då? Det är så sjukt gott så det går inte. Och kaffe är också jättegott. Nej. Jo. Nej. Nu vet jag, är jag så trött när jag kommer hem från skolan så jag tar en kopp kaffe bara. Vänta, brukar du ta en kopp kaffe innan du spelar in? Nej. Då blir jag för energisk. 1 2 3 4 5. Jag funderar en gång på att göra en serie. Av något spel där man pratar exakt hela tiden, att man klipper bara så att man pratar hela tiden. Man liksom man försöker bara snacka om hela tiden om saker. Det behöver inte ens vara om spel, bara snacka om saker hela tiden och hur snabbt som helst. Och sen de ställen du inte snackar på, de klipper du bort så att det liksom hackar till så här också, så att man snackar verkligen hela tiden. Det blir så här ett kul klipp istället för en serie. Sen är det 1, 2, 3. Eller hur hög är den? Den är lika hög som den 10. Okidokidoki. Jag har aldrig riktigt hittat någon på 90GQ som är bra på att mimika en byggnad eller struktur. Så vi får hoppas att du är den som får den kraften. I got power! Det är mest anledningen varför jag inte vill att folk ska hjälpa mig egentligen. Varför att de gör alltid fel. Nav. Fast du har gjort rätt än så länge, så jag tänker ge dig chansen att göra rätt igen. Tack. Tack. Jag uppskattar det. Det värmer. Måste rensa ut här. Med min sick-tocked pickaxe. Jag har rikedom, jag hugger sten. Men fy fan vad onödigt, vilket slöseri. Jag vet. Fy fan, Marcus. Usch, det går ju bara inte. Okej, nu ska jag säga. Jag slår vad om att det här kan bli fel i slutändan, men... Okej, så... Gör du fel bra av skedar? 1, 2, 3, 4. 3 block upp och sen den där 2. Men 3, så 4 block så ska jag... Okej. Så... 1, 2, 3. Så kommer fönstret här. Sen går den där. Nu har du glas någonstans? Ja, det ligger i lådan. Vilken låda? Det är så många lådor. Jag vet faktiskt inte vilken låda det är. Men det är en låda. Ja, och där var det lite glas alltså. Det finns någon låd som har mycket glas och vissa lådor har lite glas och några den få... Den där lådan hade typ springfyllt med glas. Okej, då är jag antagligen den. Nu ska jag test... eller prov... Nej, inte prov på något sätt. Jag ska bara räkna de här blocken, okej? Okay?